Återigen en video till inbox och Fria Tider kommer i oss en artikel och det kommer vara en ny uppdatering kring en utav de som var i facebook live våldtäkten Och här har vi bittert minne när ja, snubben stod och filmade som hans porare våldtog tjejen. Så här ska en svensk hora knullas! ropade 24-åringen längst till vänster medan han livesände sina afghanska kompisar våldtäkt mot en svensk kvinna. Facebook-live-mannen släpptes fri, gick till knivattack. Den 24 åriga iranier i Uppsala som dömdes efter att ha live-sänt en gruppvåldtäkt på Facebook blev snabbt åter en fri man. Men nu har han häktats igen för att i fredags ha angripit sin familj med kniv. Polisen närmades klockan 17.41 på fredagen till Hugo Alfvens väg i Uppsala. Där en knivbeväpnad man sätts röra sig, skriver Nyheter 24. Mannen som visade sig vara samma 24-årige iranier som nyligen dömdes för inblandning i den uppmärksammade Facebook-våldtäkten uppges enligt tidningen att ha attackerat sina familjemedlemmar med kniv. Han har häktats på sannolika skäl misstänkt för grov misshandel. Försök till grov misshandel och våld mot tjänsteman. En person ska ha tillfogats en lindrigare skada i samband med attacken. Vad jag kan säga är att det här rör sig om en person som har uttalat livsleda och har i samband med det attackerat två familjemedlemmar med kniv. Säger åklagare Karin Kossi till Nyheter 24. Så sent som den 25 april i år dömdes 24-åringen för grovt förtal ringa narkotikabrott och underlåtenhet att avslöja våldtäkt. Det var han som livesände när två av hans vänner, båda så kallade ensamkommande flyktingbarn, våldtog en svensk kvinna i en lägenhet i Gottsunda. Eftersom han då redan suttit häktad, en tid släpptes han strax därefter fri. På 24-åringens film från övergreppet sågs han håna kvinnan att hon blivit våldtagen. Så här ska en svensk hora knyvas, ska 24-åringen bland annat ha skanderat och hånskrattat under sändningen enligt domen. Från filmen med 24-åringen under våldtäktsnatten. Så det här är ju då en video, inte när innan han gick runt och skulle knivhugga folk, utan det här var ju när de skulle våldta den här tjejen. Då. Jag ska fucka oh dig ikväll. Jag svär på min mamma. Jag ska göra kaos nu här. Jag ska göra kaos nu här. Jag skiter i vilka vem jag bråkar med. Jag ska bråka nu. Hon har redan sagt sitt ord. Vem hon blev våldtagen av. nu, det är hej då. Du har redan gjort det. Du har redan sagt vem du har blivit våldtagen av. Hej. Vad är det som har hänt här? Får man den rakt då, ja. kom, kom. Nej, Det är verkligen så att man har lust att skrika ut och bli riktigt förbannad när sånt här händer hela tiden. Men just för detta fall så var det ju de här tre som våldtog henne på livesändning. Och det är massa som såg, både folk som säkert gillar vad de såg, Framförallt de här tre individerna, och en massa som var också äcklade. Men ändå, om inte jag misstar, för det har varit flera våldtäkter genom Facebook, men som om jag uppfattat rätt så var det det här fallet. Polisen kunde inte få någon att skicka ut våldtäkten. Tydligen så tog någon snapshots men det här är väl det de har, men polisen fick ju inte hela videon så de kunde inte bevisa att det var dem. Men de gick ju till Facebook och frågade. Hej ni grabbar, kan ni ge oss information och video från deras grej? Då säger de nej, det är privat så det får vi de inte dela ut. Men de har inga problem att dela med information om folk i Pakistan och så vidare som kritiserar eller tänker lämna islam så de kan bli ihjälmördade. Medan de här skulle hamna i fängelse i säkert bara ett eller två år och sen är de ute. Den här snubben då som filmar han som är längst till vänster, verkar vara ledaren för det här. Eh, han var ju misstänkt för tre saker. Tre saker som var väldigt grova, men han vart utsläppt. Men skälet är varför, samma sak som man censurerar. Det kallas ju innocent until proven guilty det är för att försvara han. han är är som skydd skydd för ifall han skulle vara vara faktiskt oskyldig då är är fel fel släppa ut ut säga säga ja han är är som som gjort mord, han som har gjort det här. För det kan förstöra hans liv helt och hållet. Han kan bli till och med mördad innan det händer. Det är en annan sak om det skulle vara bara videoklipp på en snubbe som skulle attackera en kvinna mitt ute på gatan. Då tycker jag verkligen man ska visa ansiktet och så vidare. Ja, här är också, det här är också från bevismaterial, så då ska man ju visa ansiktet. Men det är som sagt, man har inte hela kontexten eftersom man har inte har videon. Det är därför det är tekniskt är att censurera. Om det här är just från en bild som de bara har tagit, för det kan ju lika gärna vara från tre andra, vilket skulle betyda att den här snubben skulle kunna faktiskt vara oskyldig, vilket jag har väldigt stora tvivel på. Och det är också en säga att det är mycket bättre att släppa en skyldig man fri än vad det är att låsa in en oskyldig. Men det finns faktiskt ett pris med en sådan filosofi och det är just att de kan återgå till sina brottsliga verksamheter och göra sitt nästa dåd som kan vara mycket värre och kan även vara inriktat mot polis, åklagare, lagmän som försvarar vårt land. Men man blir också samtidigt förbluffad på att när det är så många vittnen som såg och skulle kunna säga utav att se den här bilden. Ja, det var de här. Att man helt plötsligt ska vara... Nej, det här går inte. Det är bara folk som såg på internet. De såg det! Det är som... Kan man inte lita på vittnen ute på gatan? Hur ska man kunna inte, varför kan man inte lita på vittnen på internet? Liksom? Man ser deras ansikten klart som dag. De har ju fin kamera och allting. Men nej! Det går inte. Och sen har man ju den här videon då, där nere som han säger hur han ska fucka ur och allting. Är det inte bevismaterial? Jag vet inte. Det är så förvirrande. Och sen blir det att han knivhögg sin familj då. Sin familj? undrar man. Det lät som om det var en svensk tjej. Jag vet inte om han går ut från sin lägenhet Han bara går runt och låter som en tuffing och har blivit insatt i en svensk familj. Man får ingen information riktigt. Det mer än det här som man har läst. Så man kan bara gissa med de här fotografierna för det ser ut som det är på samma ställe. Men ja, det är som sagt lite att gå på men man kan bara spekulera, vilket jag inte riktigt tycker om. Vilket är därför man skulle vilja ha mer detaljerad information på var de här instanserna inträffade. Om det här var samma lägenhet som där de skulle göra våldtäkten eller om det var på en i sitt hem och sen att han gick ut eller liknande. Men hur som helst, det känns som lagen sviker oss. Lagen verkar inte kunna få tag på folk. Och när det är mindre än 15 procent av rapporterade fall blir lösta, då får man en väldigt stor sorg inom en. Att veta att de här poliserna man trodde gjorde så bra arbete är tydligen helt komplett värdelösa eller korrupta, vilket är mycket värre. Eller helt enkelt, jag kan inte göra någonting, men det är ju värdelöst för det är lagar som binder dem. De får inte göra någonting. Och det är många som säger just att de har inte resurserna. Många som säger upp sig eftersom de vet att de riskerar bara sina liv helt i genom att göra sitt polisarbete och tjäna det här landet eftersom det är så taskiga villkor. Men det är klart, Globalisterna vill ju det här. Kolla vad som händer i Pakistan. Facebook hjälper folk som arabländer och jagar folk, Men de kan inte ens ge oss bevismaterial för en sån här video. Säger det inte oss något? De vill seriöst att vi ska dö ut. De uppmuntrar våld mot oss. De kan tillåta folk att vara rasistiska mot vita. Jag hatar att säga vita här i Sverige, för det är självklart att det här är ett land som var grundat för vårt folk. Liksom. Men nej, vi ska ersättas. Vi ska tillåta aborter på vårt folk. Vi ska vara helt okej okay med det, men det ska vi inte tvinga på andra länder. Där kan de göra vad de vill med sina choices. Vi ska uppmuntra och ha höga homosexuella populationer och allting. Men där så är det helt okej okay att inte kritisera Saudiarabien som avrättar homosexuella. Och I islam det står klart och tydligt man slänger av dem från högsta topp och sen stenar de till döds. Ofta så är det båda i paret som man dödar när det är homosexuell avrättning. Så ni vet. Och det är inte bara Isis som gör det. är standard i vissa länder. Det är olika för, beroende på sharia lag men det är ganska generellt i sharia. Och en stor mängd i Storbritannien, till exempel, vill ha över 50 procent när de frågar en TV4-kanalen där, som är en av och eh, ja, Det, det säger väl att det är ganska stor del som vill vara radikala muslimer. Då. Inte Isis-sympatisörer, nödvändigtvis, men just radikala, för att få in sharia-lag och så vidare. Radikal för att de vill ändra systemet. Och Det är det som följer med paketet av multikultur. Vi får både positiva och negativa kulturer. Plus att vi måste förstöra vår egen för jämställdhet. Och det är inte bara kommunisterna och socialistiska drömmen som har begärt jämställdhet. Det gjorde även Hitler med hans nazism också. Så det här som begås mot oss, det är EU-genik och dess eh, galna form av att ta kontroll. De söndrar oss helt och hållet i västvärlden och vi tillåter det här. Och Våra lagmän de står inte upp. Det är några som har gjort det. Väldigt modiga män som faktiskt vågat stå upp och stå emot det här. Folk som har kritiserat sin egen polisstation och blivit sparkade. Det finns goda poliser. Det finns. Jag tror det finns väldigt många duktiga. Jag har pratat själv med poliser och jag tycker de oftast låter kloka i huvudet. Men jag tror också det finns väldigt många sådana som inte vågar kritisera som vilken annan person som helst som tänker jag måste försörja mig och min familj. Men det är så långt svensken dagens läge tänker. Folk är så fega, man vågar inte säga vad man tycker och tänker. Eftersom det är fel, då kan man bli anmäld. Man är så begränsad vad man ska säga i det här politiska korrekta samhället, så det är sjukt. Jag menar, skulle jag vilja jobba med någon journalism eller nyhetsanalytik? Jag skulle aldrig kunna få jobb någonstans. Eftersom skulle det vara något politiskt parti, ja då skulle de ju bara använda mina ord emot mig, allt jag har sagt, någonsin. som att, säga att jag är en extremist. Men jag tycker jag talar bara sunt förnuft. Har någon, någonting att säga? Liksom, ah, du är en extremist, för du säger så här och så här. Ja, jag kan vara okänslig, och så vidare. men jag understryker väldigt tydligt med vad jag menar. och liksom, Är jag för illa arg när jag uttrycker mig, då ber jag om ursäkt. För jag är väldigt trevlig mot människor, men det är bara att när man ser de här våldtäkterna och morden och hur man uppmuntrar att vita människor har ingen plats i Europa och hur kristendomen ska bort och allt som byggde upp västernkultur, vårat samhälle, Tribalistiska värden dör ut för globaliseringen skull. Då blir man väldigt upprörd, för det är en direkt attack på allt vad man står för och vad många andra står för. Då är det svårt att hålla sig lugn. Men man måste hålla sig lugn. Man får inte kritisera. Vi ska knäböja oss och bara acceptera allt som kommer vår väg. Men det är mer och mer som vi trötta på det. Och Eftersom det är väldigt många som ser hur det här misslyckas. Det är folk som talar om civilkrig runt om i Europa och även Amerika. Ja, fast i Amerika så vill de ha civilkrig mot Donald Trump och eh, de, de andra säger i princip då eh, ”Kom, kom bara! Ni kommer inte lyckas med någonting.” Men eh, det är det som är saken. Ingen vill ha krig. Vi vill ha diplomatiska lösningar som behöver inte få folk att bli desperata och göra extrema åtgärder för att lyckas säkra sitt eget land vilket våra ledares bästa intresse borde vara för ”Sverige först”. Men istället för är det för ”Europa först” eller ”Världen först”. Istället för att lösa problem i folks länder så bestämmer vi att ta in folk och låtsas att alla är flyktingar. Men det finns faktiskt en viktig term för flykting. Och de här så kallade ensamkommande barnen som våldtog den här tjejen, att man har sådana breda benämningar för allting och allting bredas ut. Man kan inte säga ett ord utan att det går över någon annans tröskel. Och Det är det vi måste bryta ner, politiska korrektheten och komma in med sunt förnuft och förstärka våra lagar. För annars kommer polis att sluta. Ingen vill jobba som polis. Och Folk kommer begära totalmakt för polis och så vidare. Och Sen kommer militären in och gör undantagstillstånd och det kommer bli kaos. Landet kommer säras. Det finns väldigt många olika instanser som kan hända om man inte tar det här på allvar. Men över 55 no-go-zoner och mer som kommer utvecklas. Över 206 000 personer i det här landet följer sharia-lag och skiter fullständigt i Sveriges lag. De följer islam. Heliga Koranen är deras lagbok, inte svenska lagboken. De bryr sig inte om våra värden. Är du en kvinna som har problem med din bil, förvänta inte dig inte att de kommer att ge dig en hand för att hjälpa dig och fixa bilen. Det är mer att de drar ner dig och våldtar dig om du är en kvinna och det är en no go zone. Det är det som händer. Men våra politiker säger det är en perfekt bild av Sverige, det är inget sånt som händer. Men nej, rätt så var det är så finns det en 55 zoner som är rapporterat av väldigt många olika. Men det säger de är bara fake news och våldtäkter är utbredat. Det är utbredat för folk är känsligare och folk rapporterar bara mycket oftare. Så det är tydligen nu dåligt att rapportera när de tar bort våra vapen så man inte kan försvara sig mot sånt här ynkrytt folk. För att ja. De vill inte att vi ska kunna försvara oss när de kommer och försöker dominera oss och ta bort våra friheter helt och hållet. Men ja, det är så livet är. Men... Det är inte bara folk som snackar om civilkrig. Inte för att jag riktigt ser det hända med tanke på hur mesigt folk är. Men det finns faktiskt grupper, till exempel i Uppsala, att folk skulle börja starta upp sina egna vigilantegäng, gäng, alltså som Batman. Att de skulle gå ut och som på trygghetsvandringar ungefär och se till att folk kan gå säkra och inte behöver bli våldtagna och attackerade vilket jag tycker är väldigt modigt gjort. Det är inget jag säger nej till eftersom misslyckas polisstaten att försvara oss, de som har makten att försvara oss, de som är de enda som får agera enligt lag fysiskt mot andra människor och eh, bära vapen. När det är kriminella som har vapen och kan våldta folk och så kan de ändå gå fria. Då välkomnar jag det eftersom polisen kan inte göra sitt jobb på ett sätt eller ett annat. Det finns många olika skäl. Som sagt, politik är väldigt komplicerat och lagar, som ni kanske har märkt som jag pratar i mina videos, att jag försöker analysera från ett sätt eller ett annat och kanske ibland ge in olika instanser på händelser och möjligheter för att ge er en klarare bild. Men det är svårt. Jag försöker så gott jag kan, men jag kan lova att alltså, det, det kommer bli värre. Och Det är ju så att folk är för fega för att sätta emot och det är politisk korrekthet vi måste slå sönder. Det finns ju redan kändare grupper som har gjort sådana här ”vigelante-grejer” sedan innan som har sina trygghetsvandringar. Jag tror de kallas Soldiers of Odin. Jag kan ta fel på namnet men jag tror det var Soldiers of Odin. De anklagas för att vara nazistiskt eller något sånt där parti. Ni, ni kan tänka er det, är för det, det låter traditionellt och så vidare i namnet. Jag tror det startades i Finland och det var någonting som var ganska våldsamt mot invandrare eller något sånt. Jag har inte blivit helt informerad på den storyn, men någonting rasistiskt hände förr och det är typ på grund av just den händelsen som de är anklagade för att vara rasister. Men idén som de använder, för de är inte bara i Sverige, de är inte bara i Finland, utan de finns runt om hela västvärlden, tror jag faktiskt. Jag vet inte om de finns i Asien och så vidare, men det är jag tvivelsam på. För det de gör, det är trygghetsvandrar. De tar bort klotter och sånt från såna här antifa, ni vet kommunister som hatar vår kultur, som vill klottra och förstöra statyer se till att folk inte blir attackerade och våldtagna och ja, allt möjligt sånt där bra saker. Och de är multietnicitet, så de bryr sig inte om ras riktigt. De bryr sig om folk som vill komma och hjälpa till och försvara västernsamhället i princip. Det är så om jag har tolkat det. Det är om jag har tolkat det rätt förstås. Men det finns ju säkert massa som är högertänkande, att de vill bevara sina länder, att de är tribalister. Men det är ju så att när man kallar folk och demoniserar dem konstant för att vara rasister, nazister då kommer folk till slut bli tvungna att säga ja, att vara en fascist är kanske det enda sättet att vara eller dö för kommunismen. Det är verkligen så att man uppmuntrar nu bara extremistgrupper. Så det kan vara någonting värt att tänka på istället för att attackera en som har en annan tanke för att vara rasist eller något liknande. Visa förståelse för den här personen. Förstå vad den här personen menar, vad den här personen försöker vilja ha vad de saknar i sitt liv. Blir de utsatta orättvist? Är det någonting de är rädd för? Då kanske man får förståelse och kan jobba för ett bättre framtid där man förstår sig på sina medmänniskor istället för att säga vi ska ha multikultur, vi skiter i alla andra er som vill ha någonting annat. Och sen blir det som det blir. Liksom. Det är... Det är inte riktigt det bästa, men ja, vid 1906 så tryckte de fram den där agendan både i Amerika och Europa. Och, ja, ni minns Olof Palme med hans uttalanden. Så det är lite historia också. Jag hoppas det här har gett er lite vishet. Och jag ska fortsätta jobba på min större video så får vi se hur den blir till slut. Adjö så länge.